Hej allihopa och välkomna till en helt ny video. Idag har det kommit inte kommit ut än, men det ska komma upp en massiv uppdatering som är supergrym. Alltså Mew ska komma ut plus Quest. Quests är så här att man ska typ snurra 10 pokestopp på en dag och så kan man få typ 5 pokecoins eller lite bär. Så. Men nu ska jag faktiskt visa en superkonstig bugg. Ni som bor i Malmö, ni kommer bara, oh my god. Här, jag har en mantid i det här gymmet vid Folkets Park. Och nu slutar det redan. I alla fall, om man trycker på det gymmet nu, när redan är igång. Vet du vad som hände då? Jag gjorde här. Den här videon. Så, jag gick in på mantiden, så det var en raid. Jag har kodat allt. Och så finns den där. I raids. Fast det är flera kilometer dit på det gymmet. Jättekonstigt. Den buggen ska Niantic fixa tycker jag. För det ser inte klokt ut. Plus om jag bara kan hitta den nu. Ja. Men det kommer komma ut nu en sån frambild när det laddar. Så här kommer den se ut. Så laddningsbilden. Oj, där ser ni Mew om ni kan se den. Uppe i hörnet. Hurra! Men i alla fall, nästa community day, det kommer bli Mareep. Den där lilla, det lilla faret. Så den kan bli shiny och den kommer bli rosa då. Jag ska bara ta det här ett dagars streaken tror jag. Lala, jag fick ett 2 kilometer steg. Hurra! Så bra. Klockan är 11 på morgonen. Det är därför jag inte har spunnit pokestoppet innan idag. Jag kan berätta lite om Mareep Community-dagen. Den finns här på News. Åh, oh, nu bokar GPSen lite. Vänta. Snart kan jag nå det här pokestoppet med. Nej, det kan du inte. Men i alla fall. Alltså, Mareep. Här är Mareep Community-dagen. Det är den 15 april och det är klockan 11 till klockan 2. Det står på alla Community-dagar. Då kommer den finnas, den elektriska typen Mareep, på söndag, april den 15. Och här står det, 10 km ägg vill kläckas efter gått 2,5 km. Det kommer bli jättekonstigt då. Då vill jag ha massa 10. Först vad, jag ska samla 10 koägg fullt med det tills den dagen och kläcka alla. Ska vi, och jag kan filma då. Så ni är med. Okej, den har i alla fall kommit. Plus det är ägg. Hashtagrama festival. Något sånt till 2 april. Finns den? Jag kan visa vad jag kläckte. 1, 2, 3. Jag kläckte 100% i Togepi. Fast det var inte shiny. Jag har alltid otur. Hurra! Men i alla fall, det var 100% och det är superbra. Nice. Så, ja. Nya EX-raid kom ut för inte så länge sedan och jag har fått nytt. Och jag filmar inte när jag var på Diana. Jag kände inte för det. Men jag kommer filma det här. Det är på skörd. Det var jag som ändrade ett namn på Ingress där. Ändra namn, Ingress. Jag har levelat upp till level 9. Ingress. Rätt nice. Så kan jag se 2, 3, 2, 3. Det här har jag fått i stridvakten. På, påskafton. Och som ni vet, igår. Var det Bulbasaur. Shiny Bulbasaur community där igen. Jag tänkte livestreama fast. Jag livestreamade en halvtimme sen. Var det ingen som tittade plus. Jag hittade ingen shiny Bulbasaur. Men jag hittar 7 totalt. Jag evolvar en till Venusaur. Så, vänta. Vi kan, istället för det här bara bli en uppdateringsvideo. Så har jag en Wonder Bulbasaur som är rätt hög. Här, den kan bli Venusaur nu. Evolva till Venusaur. Man har typ inget att göra. Man bara gör en liten video och snackar lite om nya eventet som kommer komma. Mareep. Och sen kommer Mew komma. Och quests.
Alltså man vill typ att Pokestop requests ska komma. Fast jag kan ändå göra egna. I Ingas. Ett nice. Nu är valvakten till Venosaur. Hoppas den blir rätt hög. Hoppas det. Venosaur. Hype. 2342. Det är rätt nice. Det gillar vi. Men den var inte shiny. Vad finns du med Pokémon? Ja, det är typ allt jag har gjort. Ja. Jag har inte tagit några bra Pokémon jag har tagit. Typ kläckten av Soril. Något sånt. Men i alla fall. Jag tänkte bara visa er det nya eventet. Så glöm inte prenumerera, likea och kommentera. Så ses vi på EX-raiden som är på söndag eller lördag. Jag kan inte det. Men i alla fall. Glöm inte prenumerera, likea och kommentera. Så hej då!